Hej allihopa och good morning! Nu är vi hemma i Linköping igen idag. Idag är det måndag för er som undrar. Och jag ska strax åka iväg till jobbet. Jag är uppe lite sent igen som vanligt. Men jag ska fixa lite och butiken öppnar inte förrän 9-10. De grejerna jag ska hämta, så därför tänkte jag då är jag kvar hemma på morgon och gör lite annat. Så först i mig lite frukost och sen drar jag mot jobbet. Fan, jag har blivit lurad! Jag har köpt såna här. Och det här ska vara... I paketet såg det ut som frallor eftersom jag är inte så insatt i glutenfritt. Och sen har jag köpt jävla bullar, står det på paketet, med kardemumma i. Och sen har jag på en skinkbit och på spy. Fy fan vad äckligt. Men det var lite gott med bulle på morgon. Ja, men ärligt. God morgon förresten, jag har precis vaknat. Och idag så ska vi iväg till veterinären med Tyra. Och jag tycker det är lite jobbigt. Men det är ofarligt. Ja, fast det är jobbigt för att hon tycker att det är jobbigt att vara där. Och då tycker jag att det är jobbigt att ta dit henne. Hon har blåst ut på hjärtat, hon ska göra en röntgen. Okej. Men det kommer gå bra. Ja. Ja, det kommer gå bra. Och vet du vad pappa har köpt till mamma idag? Bulle. Han har köpt bulle. Gillar du bulle? Det kan du mumma. Det kommer inte gå. Det kan man ju inte äta till frukost, säger Tyra. Det kan man ju inte äta till frukost. Jag och Tyra har ju varit i Västervik i 5 dagar. Alltså vi var ju där onsdag till söndag. Och Tyra, direkt när vi kom hem igår så bara sprang hon in i sängen och la sig på sin kudde och snuttade på sin gris. Han var så söt och så har hon sovit hela kvällen och hela morgon. I met you in the summer. When you left it was cold. Said we loved one another. Jag kommer tydligen ifrån utan en kastrulljävel, för det är beställningsvara från hemsidan. Men fan, beställer en kastrulljävel på hemsidan då? Om man behöver en kastrull så behöver man väl den direkt, och då kommer man väl hit och köper den liksom. Trött. Det här är liksom akut, jag ska ha det här tills imorgon på morgon, så att det... Beställa, nej, det är inte aktuellt, utan... K-Rauta kanske? Nej, vi tar IKEA och gör vi. Nu ska vi åka och köpa en... Vad kan det heta? Insticks-termometer eller någonting. Ja, så här, en lång termometer som är typ en halv meter lång. Med en stor sticka på som man kör ner i vätska. Som mäter hur varmt det kan bli. För att när man ska rödfärga på en fasad som inte är slamfärg på, så måste man värma upp rödfärgen. Den äkta farliga rödfärgen till ungefär 67-68 grader. För att det ska hugga på den liksom. Kan ni läsa om han som har skrivit eller målat alla röda hus på Skansen. Det är han det här är ifrån. Bra recept ändå. Jag är ju rolig. Så jag köper en termometer. Jag sa ju till er att den var en halv meter. Alltså, den är max 12 cm typ. Kan jag tänka mig typ. Det ser så jävla stort ut på alla hemsidor jämt. Jag blir så jävla lurad. Och sen så är det inte så stort som det ser ut. Men ja, den duger. Som tur är. Nu är jag typ färdig. Klockan är 11:30. Vi har ett återbesök med Tyra på veterinären. Jag funderar på om... Det är inte så stor del, eller stor mening att jag åker ner till kontoret. Jag har 45 minuter dit, lunch, 45 minuter hem. Det blir inte mycket av dagen. Det blir bara en jävla bränslekostnad egentligen. Så att jag ska åka och hämta lite mer grejer på ett annat ställe. Och sen tror jag drar mig hem till Johanna igen. Hjärtat, det är dags att åka till doktorn. Nu ska vi få en medicin. Så du kan leva ett långt och fint liv. Jaha, bilen är där uppe. Kom till den. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Vad ska vi göra till? Ska vi runka hjärtat? Va? Ska vi runka ditt hjärta? Ska vi runka mammas huvud? Ja, det är lite fel. Ja, lite. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try. Jag är tillbaka från veterinären.
Det gick bra. Eller alltså, det kunde gått sämre, men det kunde gått bättre också. Vi kan prata lite mer om det senare, för jag känner att gud, jag tycker det är så jobbigt att vara hos veterinären med henne, så att jag känner att vi väntar med det ett litet tag så att vi kan njuta av resten av dagen, och då tar vi det snacket ikväll. Nu är vi i alla fall tillbaka hemma och vi är ute och går en sväng och kissar. Tyra är pigg. Alltså hon har ju inte sövts eller någonting, så att hon är pigg. Bebis, har du varit duktig idag? Nej, har du varit duktig? Du är trött, Måns. Ja. Ja. Kan du åka alla mat så? Ja, det kan jag om du följer med. Det är alltid en hållhake, då kan jag åka och köra mat själv. Nej. Ja. Vet ni vad? Nej! Vi är på väg och ska handla! Woho! Vet ni en sak till? Den här videon är i samarbete med Shimi Eyewear. Vi tänkte visa våra favoriter därifrån. Men först skulle jag bara vilja nämna våra rabattkoder. Vi har faktiskt två stycken idag. Vi har Johanna 10. Gud, den här solen är så låg. Vi har Johanna 10 som ger 10% rabatt om ni handlar ett par solglasögon. Och så har vi Johanna 20 som ger 20% rabatt om ni handlar två par eller fler. Det är alltid fri frakt och fri retur. Och originalpriset på glasögonen är 899, så det är det ni får rabatt på. Och sen ska ni inte glömma att modellerna finns i 10 olika färger i 6 olika modeller. Och det här är bland annat min favorit, 004. Och det här är min favorit, 005. Men vi ska visa dem lite närmare. Vi har jag 4 favoriter och Gustav har 2 som vi tänkte visa lite. Vi kan ju börja med de här. Det här är 005 som sagt i färgen Berry och den är svart. Och Gustav har 004 i färgen Berry. Och det är svart. Och det här är mina absoluta favoriter. De här är så snygga på mig. Jag vet, mina är lite snäppet större. Och jag älskar ju stora glasögonen. Stora glasögonen. Stora glasögon. Innan vi går in och handlar kan jag ju visa samma modell, min favorit, i 005. Men i färgen peach. Alltså peachfärgen. Jag vet liksom inte om jag gillar svart eller peach bäst. För att svart passar till allt, men peach är liksom bald och sticker ut och är så jäkla snygg. Nästa par har vi här. Den här modellen är lite rundare, men sjukt snygg. Den är liksom fortfarande ganska stor. Och den är i färgen Coco. Men min är inte mycket rundare. Men min är i en annan färg. Och den heter peach. Yes. Och den är görsnygg. Görsnygg. Till gul tycker jag. Jag tycker den passar jättebra. Jättefin. Grymt snygg. Jag vet inte faktiskt om det här börjar bli min favoritmodell. Ja. Ändå. Alltså jag älskar de andra, men ju mer jag har på mig den här, desto mer gillar jag den. Den är snygg. Jättefin. Då drar vi. Yes. Snygg modell. Tack. Alla har den, alla vill ha den. Alla vill ha den. Som sagt, det är bara att kolla i beskrivningen. Allting står länkat i ordning på hur vi har visat glasögonen. Yes, nu åker vi hem och lagar mat. Yes. Men det här är nog ändå favoriterna. Jag äter upp melonen. Det får du inte. Kan du sluta kolla båt nu och komma till att äta till röma? Visst är det jag gjorde. Jag gjorde det i typ 2 dagar. Du ligger och kollar på hus och så. Jag får inget hus. Köp en båt. Men vad gör du? Jag säger att jag äter. Ja, lägg av. Älskling, ser du vad flörtig jag är? Verkligen. Jävlar. Ska bli bättre här. Ska bli rumpa du har, älskling. Älskling, vad är det här för slarv? Det är fan du. Vad är det här? Det där är du. Nej. Gustav. Jag griser knoa. Det är du där. Ja, älskling, vad duktig du har varit. Du har stekt kroketterna för första gången. Man kan verkligen göra. Kolla här då. Kolla. Gustavs sallad. Det är faktiskt dagen efter. Vi somnade igår. Och innan vi somnade så
blev Tyra lite konstig. Alltså som sagt, efter vi var hos veterinären så var hon jättepigg. Alltså hon sövdes ju inte eller någonting. Och som jag sa innan så gick det bra. Det kunde gått bättre, men det kunde också gått mycket, mycket sämre. Så det gick ganska bra. Vi var ju ändå beredda på vad det var liksom som var så fel. Jag kommer till det strax. Men när vi skulle äta och så där igår så var hon liksom inte riktigt sig själv. Hon var jättetrött, hon ville bara ligga och sova. Hon ville inte sitta med och äta, vilket hon brukar göra. Och sådär, så vi blev lite oroliga för henne. Det som har hänt är Tyra har fått ett hjärtfel. Hon har fått blåsljud på hjärtat. Och vi har vetat om ganska länge att hon har haft blåsljud på hjärtat. Men det har liksom inte varit någonting som man kunde göra någonting åt just då. Utan det var liksom ett litet blåsljud. Och det är ganska vanligt hos chihuahuor. Men när vi var och fixade tänderna på henne sist så ville de egentligen inte söva henne. För att hennes hjärt, alltså, det har blivit så mycket värre. Alltså själva blåsljudet. Så att då fick vi en tid. Så vi var ju på röntgen igår. Och hennes hjärta är, eller hennes vänstra halva på hennes hjärta är dubbelt så stort som det egentligen ska vara. Hon har så stort blåsljud att blodet liksom inte rinner ut där det ska, utan det rinner tillbaka in igen och så kommer det blodet åt samma håll, vilket gör att hjärtat växer. Vad det sen leder till är hjärtsvikt, och vid hjärtsvikt så kommer lungorna fyllas med vatten och hon kommer kvävas och dö. Alltså det är verkligen så. Det jag menade med att det kunde gått sämre är ju att hon redan kunde ha haft hjärtsvikt, och då kanske hon hade typ haft en månad kvar att leva. Eller ett år som bäst. Och det hade hon inte, så det var vi jätteglada för. Däremot så har hon ju väldigt mycket blåsljud då. Så hon har fått medicin nu. Så hon ska äta medicin, 3 stycken mediciner varje dag för resten av sitt liv. Och nu är det egentligen då bara att hoppas på att, alltså att hon svarar bra på medicinen. För svarar hon bra på medicinen så kan det här gå tillbaka lite. Och så kanske hon kan leva i typ 3 år till. Vilket vi hoppas, vi vill ju att hon ska leva i 10 år till. Svarar hon inte på medicinen så kommer hon få hjärtsvikt. Och det är ju liksom dödligt då. Men jag vill inte vara för negativ. Utan vi, eller både eller alla vi vill ju tänka positivt. Och tänka att hon kommer svara bra på medicinen. Och det kommer gå bra, hon kommer leva länge till. Och den tanken har vi haft hela tiden. Vi vill alltid vara liksom så positiva som möjligt och njuta av tiden vi har med henne. Men igår när hon var så himla trött och blev så konstig så blev vi jätteoroliga. Nu är hon dock som vanligt igen. Nu är hon pigg som en ärta. Så jag tror att det var att hon bara var helt slut efter veterinären. För att hon tycker ju som sagt att det är så himla jobbigt att gå dit. Så att jag tror att det handlade om att hon hade varit så spänd hela dagen. Och det var jobbigt att vara där, och så då blev hon trött. Men det är klart att man blir orolig liksom. Och jag bara som sagt hoppas vi ska ge medicin varje dag. Och sen så ska vi hålla koll på hennes andning varje dag. Så varje kväll när hon sover så ska vi räkna hennes andetag. Och tar hon mer andetag än 30 per minut så ska vi ringa in direkt till djursjukhuset. För att då har hon troligtvis fått hjärtsvikt. Och då måste hon ha en till medicin som är typ vätskedrivande. Men Tyra. Här är hon, bebisen. Är du pickade? Men vi hoppas ju såklart att du svarar bra på medicinen. Och att du lever minst 3 år till. Minst. Massa år till. Du ska bli lika gammal som mig. Eller hur? Hon är väldigt pussig i alla fall. Nej men så. Det var väl typ det som var igår. Vi gjorde röntgen och hon har hjärtfel. Hon hade inte varit hjärtsvikt, vilket är bra. Men det hade vuxit väldigt mycket, vilket är dåligt. Så jag hoppas att alla ni med oss kan hålla tummarna för att hon svarar bra på medicinen. Och att hennes hjärta drar sig tillbaka lite. Och att man kan bromsa liksom hela processen. Hon är ju faktiskt, hon fyller ju 10 i december. Så hon är ju inte en ung hund längre heller. Så man blir ju faktiskt orolig. Men man måste ändå tänka på något sätt positivt. För att vi kan inte gå runt och vara ledsna hela tiden för resten av hennes liv. För att hon njuter ju inte av den tiden vi har kvar med henne. Och det är ju också jättedumt. Så vi får tänka att hon äter medicin, men annars så är hon frisk och alert.
Hon var bara lite trött igår. Och det var därför som sagt vi slutade filma också. Eftersom att... Ja men vi blev oroliga och sen så blev vi också jättematta så vi bara somnade. Hade ingen tanke på vloggen liksom. Idag har vi valt att inte vlogga någonting. Jag har storstädat, eller jag håller på att storstäda hela lägenheten. Vi har ju vloggmånad nu, men jag vet inte om det kanske kommer ut en challenge imorgon. Eller så blir det ett hopp imorgon utan video. För att jag måste storstäda och sen så vill jag vara så mycket med Tyra som möjligt. Just idag bara. Så att antingen spelar vi in en challenge ikväll eller så kommer ut en video på torsdag igen. Vi får se lite hur Tyra mår och hur långt jag kommer. Men det var väl det. Då har ni en update. Och ni får jättegärna stötta Tyra i kommentarerna. Så blir hon glad tänkte jag säga. Men då blir vi glada. Så ska vi pussa henne från er. Glöm inte heller att länkarna till Shimmy Eyewear finns i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Puss och kram, ni är bäst. Hejdå.